Hej, välkommen till Ocarina of Time. I förra avsnittet så började vi på Shadow Temple. Och så fick vi Dungeon Mappen, Kompassen och Hoverboots. Och lite Golden Skull och sådär. I detta avsnitt, eller just det, vi kollar med den här väggen också. Den sa någonting. Eller själarna i det här rummet sa någonting. De sa att om vi tar på oss Hoverboots, eller Sacred Feet, det är de här, och låter vindarna guida oss, så kommer vi till en bra ställe. Så som ni ser så är den, ja, om vi bara gör så här, då kommer vi in hit. Och så kan vi gå in genom den här dörren. Wow. Och där har vi två sådana. Vad heter de? De heter Gibdos heter de. Vi gör så här. Och så gör vi sådär. Och så gör vi Sunsong. Tror det är en ett lås på den dörren framför där. Så vi behöver ju en nyckel som vi inte har. Men jag tror vi kommer få den i det här rummet faktiskt. Så det är nog lugnt. Nu kommer en sån här. Ah shit. Okej. Så när vi dörrar dem så öppnas dörren där bak. Och så får vi en kista med en small key i kanske. Förhoppningsvis. Jag hoppas det. Kom igen. Small key. Kanske. Nej, det var en blue ruby. Okej. Nästan. Vi ska se. Om vi kollar nu här. Någonstans i något hörn. Just ja. Här är det. Om vi tar en bomb nu. Och spränger. Aj shit. Okej. Om vi spränger den här. Så. Nu ser jag att det är någon. Ja. Ja. Vi kunde spränga den i alla fall. Så får vi. Någonting i den här kistan. Det var en small key. Wow. Okej. Och med den så kan vi öppna den här dörren och se vad som kommer nu. Vi ska se. Okej. Okay. Just det, ja. Här har vi ett skepp. Ett fartyg. Och vi måste putta på det här blocket, vet jag. Eller dra blocket, blir det ju. Jag tror att det finns en skaltla där uppe. Så vi puttar blocket lite grann bara. Och så går vi upp här nu. Jag tror att det är en skaltare. Kan ha fel. Men det känns som att... Det låter i alla fall som att det är det. Är den här uppe? Nej, inte riktigt. Vad är skaltaren? Jag brukar ha problem med den här ibland. Kan man göra så här? Kan man inte. Vi klättrar upp och ser vart det leder oss här. För ja, ni hör ju också att det är en skaltel här någonstans. Om man lyssnar noga. Frågan är var den är. Och vart vi kommer när vi kommer upp hit. Då kommer vi... Ja, just det. Ja. Det är det här rummet. Det, i förra avsnittet så såg vi att om man trillar ner här så kommer man till ett skepp, sa väggen. Så ja, vi hoppar ner igen. För det är här vi ska vara. Men det jag inte vet är vad den här ska... Nu har det blocket kommit tillbaka där. Det var ju inte så bra. Vill jag bara säga. Då får jag gå runt. Vi körde speed tills jag kommer tillbaka där. Okej, så ni här. Det har haft en stund, måste jag erkänna. Lite för länge tycker jag. Jag dog några gånger sådär, men nu är vi här i alla fall. Det där var jobbigt kan jag säga. Jag tror jag kom på vad skulterna är pressen. När jag höll på och gick här. Och jag tror att om vi puttar det här blocket hela vägen. Vi kan ta oss våra hoverboots, för de är jobbiga. Så. Om vi puttar det här hela vägen, vilket kommer ta en stund, så tror jag man kan typ få fram Pierre, alltså fågelskrämman, och hookshotet till honom, och så tror jag att skulterna är där typ. Vi får se.
Men yes, ni fick nog ett litet roligt montage där när jag dog typ hela tiden. Innan pressen. Lite rolig musik kanske. Får se om jag sätter till det. Vi får se. Så där, nu kan vi klättra upp. Och så kan vi klättra upp här. Nu tror jag och hoppas att om vi typ gör så här. Ja, då vi kan inte uppshota direkt, men som jag sa så måste man göra så här först. Så var sången, ja. Så. Scarecrow song. Då kommer Scarecrow upp och så kan man göra så här. Boom. Nice. Det fallet hjärtan, det är aldrig fel. Och här har vi vår skult, eller? Ja. Var det den sista skulten kanske? Jag tror inte det, men... Nej, var det inte. Okej, då ska vi se. Då gör vi så här. Ui. Och så hoppar vi på båten. För nu är det dags att åka till ett nytt land, eller vad de sa i förra avsnittet. Jag kommer inte riktigt ihåg. Så yes, vi hoppar på. Och så får vi se vad som händer om vi är så här nu. Ställ oss lullaby. Sådär. Så nu spelar vi Stella's Lullaby, för det är ju en Triforce liksom. Ja, det är ju ganska logiskt. Det brukar vara så om man ser en Triforce. Och nu går klockorna igång där. Det verkar som att vi är redo för avfart, eller vad säger man? Avgång kanske? Jag vet inte. Nu åker vi i alla fall. Och den gungar ganska mycket. Det är nog lugnt tror jag. Link klarar av det. Så yes. Kan vi få styra Link nu tack? Ja. Nu kommer den sån här. Och det är inte jätteroligt. Men vi ska se om vi kan ta den. Kom hit då. Boom. Nej, missa. Kom hit då. Alltså det är väldigt svårt att slå han. Typ. Så vi får ju typ vänta tills han försöker slå oss. Och nu kommer den till. Nej men tjena där. Det blir nog dubbelt så svårt. Ja, alltså, det laggar väldigt mycket just nu. Att varför kan jag inte göra en så nu? Okej. Okay. Oh, nice. Vad är den andra? Han hoppar ner, tror jag. Jag tror vi är framme snart. Kan jag inte? Jag vet inte, det är nog lite kvar, kanske. Ja, nu kommer vi till det här stället, just det. Ja. Nu ska vi se. Jag tror Navi kommer säga något. Eller? Kommer säga något? Link, the ship is sinking. Abandon ship, get on a safe platform. Det gjorde vi. Och ja, den sjunker ganska snabbt där, så det var bra att vi hoppade. Nu ska vi se vad vi kan göra här. Jag kommer ihåg i Master Quest, då var det ganska svårt. Eller, det var lite... Eller, ja, jag vet inte, det var konstigt. Men här tror jag att det är lite enklare. Jag tror bara att vi ska gå in i den här dörren faktiskt. I det här rummet. Och då tror jag... Ja, just det. Ja. Då är det en liten labyrint kan man väl säga. Och det är en sån. Oh shit. Kom hit då. Vad kallas du? Floormaster, just det. Okej, men kan du chilla eller? Kom hit då. Så. Boom. Nej. Boom. Nu får med en spin attack. Hallå, dör. Dör, är du med? Så. Kan vi gå in där? Det kan vi. Då går vi in hit. Och då kommer vi till... Det här rummet, ja. Och här har vi en floormaster. Wow. Om vi nu gör så här då. Det hjälpte inte. De osynliga med. Okej. Okay. Nu fattar jag. En till. Nej! Vad händer? Ah! Nej! Nu kommer han bli stor. Skit. Okej, okay, kom hit då. Ah! Shit. Ah! Oh nej, varför gjorde jag så här? Okej, okay, det är dumt. Boom. Nu måste vi vara lite snabbare. Okej, okay, kan vi dö eller? Eller kan ni dö? Så. Sista. Där. Nice. Vad händer då?
Dörren öppnas. Och vi får någonting. Vad det nu kan vara. Jag vet inte. Det här är till sån där ställefesten som fanns i Bottom of the Well. Jag antar att de har hängt. Ni ser ju blodet liksom. Någon har väl hängt där med armarna i de där kedjorna och typ bara torterats. Jag tror inte det är så trevligt. Men ja. Nu fick vi en smak i. Okej. Okay. Tror vi klarar in det nu. Jag tror att de tog bort det här blodet i 3DS-versionen. För det ser ju inte trevligt ut alltså. Kan man inte säga. Ändå är det ratat E for everyone tror jag. Vilket är lite konstigt. Men ja. Så är det. Nu kollar vi det här rummet. Jag tror jag vet vad det är för rum. Jag tror det är en sån här kruka typ. Eller något. Ja, ja, tre stycken. Vet inte om man kan kalla dem krukor. Men ja, ni fattar nog. Och det är lite som i Goron City faktiskt. När man ska. Eller inte riktigt, men nästan. Man ska liksom kasta i en bomb i någonting. Vi är så. Wow. Fail. Det här är lite jobbigt, men vi ska försöka allt vad vi kan. Puh. Nice. Fick vi en. Om vi tar nästa nu så kanske vi hinner med en till. Om vi hinner med den här nu. Puh. Om vi tar den här nu. Så. Och så bara. Puh. Jag failar. I knew it. Vi testar en gång till. Den kommer tillbaka nu. Snart så kommer den tror jag. Funkar det? Ja då. Perfekt. Hoppar vi ner. Och så får vi lite rupees. Är det bara det man får? Man får ju en skaltel också, det vet jag. Men jag tror man skulle få en smak här innan. Men tydligen inte. Sådär. För det är ingen smak här va? Ser inte ut som det. Men det borde vara en smak i. Känns det som. Finns det några keys? Ser inte ut som det heller. Det är väl bara en skulptel då antar jag. Var den sista skulptelen kanske? Det var det. Perfekt. Då går vi till nästa rum. Vilket det nu är. Det måste vara det översta rummet. Här uppe. Vad finns här inne då? Det kommer jag inte ihåg faktiskt. Oh, just det här ja. Så nu kommer det lite sådana här. Som ni ser så, ja, de kommer lite här nu. Sakta och sakta. Men det är lugnt. För Link har ju Dins Fire. Och med den så kan han liksom få fram eld. Så nu är jag så här. Ja, han använder Dins Fire och så, så brinner de upp. Perfekt. Så dog en Reed här också. Jättebra. Jag tror inte han är död, men nu är han det. Finns det något här? Det finns en Reed. Död. Här har vi en kista. Och i den så har vi en, ja, vi har en smalky kanske. Eller en blå ruby. Vi kan ta den här. Så. Här borta däremot har vi en liten större kista. Och vi öppnar väl den vid Reeded-liket, antar jag. Och i den här kistan så har vi... you got the boss-key. Now you can get inside the chamber where the boss lurks. Ja, så vi fick boss-keyn nu. Så nu kan vi... ja, vi ska ta fram den här. Nu kan vi gå till bossen om vi skulle vilja det. Och jag tror vi ska det typ nu. För vi har inte mycket kvar egentligen. Vad har vi flera kistor förresten? Står det här någonstans? Jag tror vi har tagit alla kistor i detta templet. Ja. Ganska bra. Så nu är det dags hörni. För bossen av Shadow Temple. Vi har kommit så långt nu. Wow. Vänta. Hitåt tror jag vi ska in. Eller? Jag tror det. Jag kan ha fel. Men jag är ganska säker. Mm. Så nu har vi bosskeyn. Och det betyder att vi kan... ja, vad kan vi göra? Just det, ja, jag kom på nu. Jag vet inte om man behöver det här nu. Jag antar att man måste det. Men vi fick ju Fire Arrows i förra avsnittet. Och nu kommer de till nytta. För nu kan man nämligen göra så här. Skjuta sönder de här bomberna. Boom.
det var det här jag hade lite problem med i Master Quest. Jag fick inte bomben att sprängas. Men nu fick vi dem att sprängas. Och nu kommer väl den här välta, tror jag. Mm. Boom. Link dog nästan, men det gör inte så mycket. Jag vet inte hur man ska utan Fire Arrows egentligen här. Jag vet inte ens om det går, men... Alltså det måste nästan gå, för jag menar Fire Arrows är inte nödvändigt, tror jag inte. Eller det kanske de är då, förresten. Eftersom att vi behövde dem nu. Ja, skitsamma. Nu gör vi så här i alla fall. Vi tar den här. Kanske vi kan få någon fairy? Nej. Okej, då skiter vi det. Skulle vara bra, men... Det får vi väl nog strunta i nu. Här ska vi se. Ja, just det. Jag tror vi ska ha hoverboots, faktiskt. Om vi tar dem och går över här så borde det gå ganska bra, tror jag. Okej. Nu kan vi öppna den här dörren då. Let's go. Nu är det boss time. Wow. Okej. Direkt ner. Kör på. Wow. Okej, nu är vi på någon plattform. Det är en hand. Två händer ser det ut som. Eller det är två händer, jag vet det. Vi är typ på en trumma, kan man väl säga. Och vi ska möta. Snart kommer namnet på skärmen. Vi ska möta. Och nu är det hype, det är hype. Phantom Shadow Beast, Bongo Bongo. Wow, vilket namn, Bongo Bongo. Alltså det är väldigt kreativt. Okej, nu gör vi så här. Vänta, vi gör ingenting alls förresten. Vi ska bara göra så här. Vi ska skjuta på den här. Boom. Missa. Nice. Skjuter vi på den här med. Så. Tar vi Lens of Truth. Gör så här. Kom igen då. Och sen kan vi ta Bigoron Sword. Varför inte liksom? Vi vill ju vara så effektiva som möjligt nu. Och så tar vi fram det. Och så gör vi så här. Nej, jag misslyckas. Skit. Ja, det gör inget. Vi gör om. Så här bara. Boom. Nice. Wow! Aj. Okej. Så, nej. Så. Tar vi den som true. Så gör vi så här igen. Kom hit då. Nu ska vi se. Boom! Nice. En till. Boom! Nice. Okej. Nu stänger vi av den. Och så gör vi så här igen. Nice. Shit. Så, nice. Så gör vi så. Så är vi redo. Fram den här och så boom! Och boom! Och nej, en gång till, okej. Jag tror det är ett slag till faktiskt. Det borde inte vara jättemycket. Det är en ganska lätt boss. Okay, så. Den påminner lite om en boss i Mario Odyssey faktiskt. Tycker jag i alla fall. Just på grund av händerna och det där. Men yes, nu dödade vi Bongo Bongo. Och så... Ja, räddade vi Shadow Temple antar jag. Så det var ju nice. Ja. Den blir svart nu. Det verkar som att den försvinner. Eller någonting. Ja. Den sjunker ner i marken eller något. Jag vet inte. Nu är den borta i alla fall. Bongo Bongo. Och Link har räddat Shadow Temple. Wow! Coolt! Så nu gör vi så att vi tar Math Sword. Så. Och så tar vi vår Heart Container. Sådär. Wow, you got a Heart Container. Yeah. Nu har vi, hur många är det? 17 Heart Containers. Och det är ganska mycket faktiskt. Vi börjar närma slutet av Let's Play. Så ja, det är väl bara att gå in här nu. Let's go. Link, flyg, wow. Okej, nu kommer vi nog till Chamber of the Sages, skulle jag gissa på. Absolut. Nu ska vi möta Shadow Sage då. Vem det nu kan vara. Det får vi se nu. Där. Det är Impa. Wow. Coolt. Okej. The boy with the noble Zelda Socarina. As I expected, you have come. I am Impa, one of the Sheikah. I am Princess Zelda's caretaker, and I am also the sage who guards the Shadow Temple. Okay.
We Sheik have served the royalty of Hyrule from generation to generation as attendants. However, on that day 7 years ago, Ganondorf suddenly attacked, and Hyrule Castle surrendered after a short time. Ganondorf's target was one of the keys to the sacred realm, the hidden treasure of the royal family, the Ocarina of Time. My duty bound me to take Zelda out of Ganondorf's reach. When last I saw you, as we made our escape from the castle, you were just a lad. Now I see that you have become a fine hero. Aww. There's nothing to worry about. The princess is safe now. Bra. Soon you'll meet Princess Zelda, face to face, and she will explain everything. That is when we, the six wise ones, will seal up the evil king and return peace to Hyrule. Låter bra. I have to stay here. You go to Princess Zelda's side and protect her on my behalf. Now I put my power, which should be helpful to you, onto this medallion. Okej. Så nu ska vi få Impas power då i en medallion. Ja. Den är ros, lila med den. Och ja, den är cool. Då ska vi se. You receive the Shadow Medallion. Impa awakens as a sage and adds her power to yours. Ja. Så nu fick vi Impas power. Coolt. Please look out for the princess. Det ska jag göra. Absolut. Så ja, då är vi klara. Med Shadow Temple. Så nu då. Så ska vi avsluta. Och i nästa avsnitt. Ja, vad ska vi göra då egentligen? Jag vet inte riktigt. Kan vi prata med Navi? Går det? Jag vill prata med dig, Navi. Hallå? Vill inte riktigt. Vi har ju Lens of Truth nu. Och är det Majora's Mask som det finns en? Jag kommer inte ihåg. Jag säger i alla fall Sarah's Song. Nej, vänta. Nej. Nej, vänta. Nej. Hur går den? Vänta. Ej, det är Song of Healing. Men hur går Sarah's Song? Det är typ vänster höger ner förresten, kommer på. Nej. Nej. Så var det. Ner höger vänster. Jag är dålig på att komma ihåg de här alltså. Om vi gör så här nu, Sarah's Song. You want to talk to Sarah, right? Talk to Sarah? No, väldigt bra. Really? Then do you want to talk to me? Yes. The desert. That is where Ganondorf, the evil king, was born. As if we go there, we might find something. Ja. Så i nästa avsnitt så ska vi gå till the desert. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då.